Den här stolen, jag gillar inte den längre. Jag svär, det är 8 meter ner. Det är 8 meter ner. Jag släpper den. På 3. 1, 2, 3. Jag släppte den. Jag släppte den. Nu kommer min morsa, tror jag. Ja, nu kommer min morsa. Min morsa kommer. Bochka. Bochka. Zampe vet vad. I am the best. Så bara jag en pickan till dig. Kan du se det? Macka död. Kan du se det? Nu kör vi, boys! Nej, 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 nej. Hur lever han? 87 i 6, what the fuck? I don't wanna die today. I just wanna die. Kanon! Så ja! Så bara jag! Hey! Fan vad nice! Hey, så bara jag, så bara jag, så bara jag, så bara jag! En är korta, två korta och en ute på avsätt. Åh, du är bakom mig! Men jag vet inte, nej, nej, nej! Oj, jag satt med mig utan mick, jag satt med mig utan mick. Jag dör, jag har gjort bort mig. Jag går och lägger mig, jag signar ut, jag går, ja. Hej då, godnatt, godnatt. Åh, nu, åh, jävlar, SIA. Nu kör vi, åh nej, åh nej. Jag har joinat, varför? Det är lite lag på den här SIA. Det här är mick. Jag tror det, va? Ja, då. Du vet att det här är scams, hej då. Hello, någon har skickat trade off och gått upp till Cisco och Hunt och sen har du skickat till dem. Åh, det är så fucking sant alltså. Jag har akat för länge sedan. Oh my god, Anton. Har du gjort det? Hello, du har gjort det. Jag har nog skickat iväg till fel. Tror jag. Nej. Jo. jag blev skammad. Jag blev skammad. Ja, pilen sen webbadress. Oh my fucking god, jag blev skammad! Jag blev skammad. Det blir måste kolla på koden nu, livestream. FAN! Alltså, wow! Vad hette han? Det är inte ens kul. Alltså, det är inte ens kul. Nej, jag skrattar till det. Fuck you, alltså, fan! Alltså, jag orkar inte! Så käften! Jag driver inte ens! Alltså, ni får tro att jag driver mycket som helst. Nej! Han skickar tillbaka den! Vänta! Oh my god! Prankbrorsan, han skickar tillbaka den! Nej, han kommer inte göra det, han kommer aldrig göra det. Jo, jo, jo! 15 dagar straight! Nej! Jag orkar inte! Alltså, han kommer inte att acka det. Oh my god! Men han är ju bror som fan alltså. Men oh, alltså. Jag får sätta sig AFK. Hallå? Tja. Oh my god. Vänta. Jag är inte fem, jag lovar. Det här är grabben som det här är grabben som skammar mig. Tobbe, hur gammal är du? Det är rackar Tobbe. Ja, hur gammal är du? Jag är 14. Du vänta. Blir men jag har lite jobbig röst. Nej, det är lugnt. Men det är lugnt. Alltså, men vadå? Hur fan gjorde du? Alltså, han gjorde? Ja, jag fattar! Och jag gick precis gå på han. Okej, men vänta. Du så här... alltså, blev du chockad att när jag gjorde det liksom så här? Ja. Oh, nu kommer It's Hamoudi, när It's Tio. Nej, vad heter det? Det är mina kompisar, de hjälpte mig typ. De hjälpte dig? Ni satsade och hypade sönder och blev fett glada, eller hur? Nej, eller alltså jag trodde inte jag skulle göra lite sån troll. Ja, men vadå? Men hallå, du kan ju deklarera, eller hur? Ja, det kan jag, men jag kommer inte göra det, för jag är bror. Det är så, för riktigt?
absolut. Då kan vi coinflippa en andra. Jag blev skammad häromdagen så jag vet hur det känns. Nej. Tobbe. Du är den första som skammar mig någonsin på CS. Ja, första och enda. Ja. Nej. Jo, inte alltså, som man håller på så här. Hello, my name is Bled. I go to Russia. I drink vodka every day. You know I'm having fun. What the fuck? Kommer jag se till mitt. MB, innebe, bombe. What the fuck? Utanför, precis, utanför smoken. Åh, oh. Nej. Oh. What the fuck? Någon får lägga också på det. Det där var fan, alltså det är Samuel. Tänk så här, det är Samuel på Dust 2. Get contract, melt up, Hellkiss, kärlek bror. Jag kommer få skit, jag vågar inte göra det. Jag vågar faktiskt inte göra det, jag ska bara tönt och bidra. What the fuck? Nej, alltså du säljer fan inte. Åh oh, ja, fan. Fan inte. Åh ja. Åh ja, fan. Tuff. Alltså, vem är det som klappbanor? Är det du som? Det där var det värsta. Du har gjort. Det där var det värsta jag gjort i mitt liv, Anton. Oh my fucking god! What the fuck? What the fuck? Man kan nog krama ur svett ur den här faktiskt. Oh jävlar! Är det sjukaste jag sett den? Ja, nej. Ingen är slut. VÅ! Bror! Det där är jättemycket mer. Fucking $59.45! Oh,